under 2 veckor med att jag befann mig i barnets hem. Alltså allt mycket mycket. Och det här var tränande. Jag hade helt vanligt att hitta mig till min andra barn. Idag har vi i alla fall kommit lite längre i Sverige. Vi kan den här frågan. Det finns väldigt många